Springorna mellan listerna ska fogas. Till det behövs målarfog, även kallad latexfog, och en fogpistol. Pumpa fram fogen och dra den i springorna. Fogen är slipbar och övermålningsbar, vilket är bra om man vill ha den i samma färg som listerna. Ta bort överflöd med fingret så att det blir en fin kant. Tips är att ha doppat fingret i såpvatten så att fogen inte fastnar.